Hur varför blir det så här konstigt bild för? För att du skrämmer. Jaha, okej. Kan vara det. Det var väl det där en laddning. Ja, nu kommer det musik från det här rummet också. Vad var det här? Jag vill också spela piano. Åh, oh, jag ser ut. Granar! Jag vet inte vart jag är längre. Vad var det här? Lag. Ja, det var härifrån jag kom, ja. Nu är jag rädd igen om någon anledning. Varför blir han rädd för det bombmörkt liksom? Liksom man är ensam i ett slott eller något sånt. Man är liksom mörkt i den skuggan som följer, varför ska man vara rädd? Nej, det är ingen aning om vad det är. Totally useless liksom. Jag vet fan vad jag ska vara, jag bara springer upp, jag vet inte äntligen sa det. Du ska till laboratory. Ja, vad ska jag göra där då? Det har jag glömt. Du ska hitta nyckeln till vindkällan. Jaha. Wee! Nu ska du inte supa ner dig i grillet. Jo! Får vi börja göra det imorgon? På krogen. Jaha, 18 eller? Ja. Nej, jag blir 10. Coolt. Jag tror det är 7. Nej! Så lite ner igen. Wee! Oj då! Nu kom det blod på skärmen. Och så kacklackar här, kan vi inte mosa dem? Nej! Jo, vi kan kasta saker på dem så bra. Jag försöker mosa med min tunna. Kommer du ihåg var nyckeln finns då? Vi ska typ... Alltså det är jävligt svårt att förklara. Alltså ska jag ner så långt igår först eller? Ja. Jag kommer fan inte ihåg. Men du ska in på ett ställe så kommer typ dörren rasa in bakom mig. What? Nej. Jag är inne i något rum där jag, det är massa potions om man ska säga så. Om du går in i laboratory då kommer du till en liten gång och sen så en trappa. Jag kan inte ihåg det. Kan vi få igen? Där är den där stenen som du dömer i huvudet av. Vad händer man går till den liksom verkligen står bara brrrr. Arrrr. Massa olja snart. Det ser ut att dra eller något sånt. Det var en tinderbox. Vad fan? Den stolen kastar runt den. Den är ju tillbaka nu. Där var det någonting. Jag vill ha den.
Det är ju någonting här som lyser blått, och tar jag på den så kommer det upp en text. Ingenting här. Vill bara komma ihåg. Nej, jag kan inte ihåg. Varför går det runt kackelacker på min skärm för? Bort med det. Varför var kackelackerna som är på mig först? Jag blev ganska förvånad. Den som nu tuggade på någonting. Om det var någon. Jag tuggade. Ja, alltså det var kacken som började käka. Bara någon. Jag är rädd igen. Ja. Så jag byter att se. Kläder. Thank you.
Det har inte varit. Ja, nu rasar det här. Och vi har ett piano i det här rummet med. Mm. Du kan locka för stängt. Ja. Locka på pianot för stängt. Ja, jag öppnade det. Och jag tog ett brev nu och så nu väntar någonting. Jag tog upp ett brev och så ligger jag. Unforgiving stone wall for what seemed like an eternity. I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most Kingdom of Prussia. Vad var det med pianot?